Magnus, motorblogg och Sweden. Din oljeklick på nätet. Ha, god jul! Ja, medan alla sitter där hemma i stugorna och käkar sin julgröt och ska förbereda sig för Kalanka så befinner sig Mos här i Sundsvall. Och det är faktiskt min hemstad, tror du eller ej. Staden mellan Dalarna. Södra berget och jag står på Norra berget. Och vad finns här emellan då? Jo, här finns det också en jädra massa motorkultur. Och det ska vi ta pulsen på nu. Vi ska göra ett reportage om mattraktorer. Vi ska besöka ett återbesök på Corvette-garaget. Och Mos exklusiva besök hos Mopar-kungen Ronny där ni ska få se hans fantastiska bilsamling. Men i det här första reportaget av tre från julhelgen i Sundsvall så ska vi till Rasmus Wigert utanför grannkommunen Timrå. Ja, och då har vi kommit fram här och det är den här A-traktorn som vi ska lägga lite fokus på idag. Rasmus! Här kommer tomten farandes. Du, nu har vi hamnat verkligen ute i skogen här. Ja, det skulle man kunna säga. Vart är vi någonstans? Uppe i Ljusar för Timrå. Ja. Skulle man landa på Midlanda flygplats utanför Timrå här så... Och hoppa fallskärm så hade man typ landat här. Ja, ungefär så. Ungefär så. Du, den här färgen kan man säga lyser upp tillvaron. Ja. Vad är det för färg? Sulfurgul heter den. Ja. Ja, jag valde att lacka ner det för att sticka ut lite grann. Ja, det kan man ju minst säga att du faktiskt gör också. Jag såg bilder på hur den här såg ut innan. Vi kan ju lägga in de bilderna här. Så ser ni att det är en viss skillnad. Ett jädra bygge du har lagt ner på det här. Ja, vi köpte den som ett litet projekt och har renoverat upp den. Den är inte riktigt klar än, men snart så. Ja. Hur kommer det sig att du blev intresserad av just A-traktorer då? Ja, många kompisar har pratat om det. Morfar bygger mycket gamla jänkare, så jag är väl lite intresserad av bilar efter det. Är det många här i byn som har A-traktorer? Ja, inte just här uppe i Ljustorp, men... Så här berg i Timrå är det många. Så du får fara dit varenda gång när jag är en träff? Ja. Ja. Brukar du åka in till media som man säger? Ja, jag är nästan där varje helg. Det är så? Ja. Vad kan du berätta mer om bygget då? Förutom att den är gul och lyser som en stjärna på himlen. Ja, det är väl lite ljud i den och så ska vi snart in med sånt här vitt päls i taket. Okej, är det tomteskägget? Ja, ungefär. Du får väl visa här vad vi har för... Ska vi börja bakifrån och så går vi fram kanske? Ja, kan vi. Du har ju ett riktigt redeligt flak här. Ja, vi byggde ju det här flaket själv då. Det var ingenting här förut. Nej. Har vi fått svets och spackla och sånt där. Du och farsgubben eller har du fått gjort mycket? Nej, jag och morfar som har fixat den. Okej. Okay. Ja. Men du ville ha lite mera djupgående flak? Ja, precis. Lamporna bak här då? Ja, det är LED. Ja, det är LED. Så det ska vara. Jo. Lite modernt på en sån här gammal bil, men... Ja. Vart fick du tag på själva skrovet då? För det här är ju en duett. Det är så här jag har sett dem som eper på den tiden. Ja. Ja, bilen köpte jag ju bara ungefär en halv mil härifrån. Det är ju Stavreviken här borta. Ja. Jag har åkt förbi honom och kollat några gånger, sen kom han ut på blocket. Då passade vi på att klicka till. Men var det naturligt att du ville ha en duett? Ja, jag har ju haft en innan, men den stannade polisen med mig. Så då köpte jag en ny, eller jag hade köpt den här redan. Så skulle vi renovera upp den här. Men det var det att jag körde den här istället. Varför stoppade de för det då? Var den? Ja, den gick lite för snabbt. Okej. Okay. Ja, det blir inte sheriffen glad. Nej. Du ska få öppna så vi kan komma in och kika hur det ser ut inuti. Får gå in i andra sidan. Ja, gå in i andra sidan. Vinterplanerna, hur ser de ut då? Jo, sätta in den där taket som takinredningen. Vitt päls. Ja, den ska upp där ja. Ja, och så bakväggen också. Sen ska vi bygga en hatthylla här bak. Här bak? Ja, nu är det en massa basar där men... Ja, de ser man. Ja, där ja. 2 tolvor och en 10. Ja. Och sen blir det väl byta stolar då. Vadå, gillar du inte de här? Jo, men det skulle... Ja... Få något på dem i alla fall. Ja, jo. Så det ser lite fräschare ut. Var det självklart att du ville köra på duett, eller? Ja, jag tycker de ser med... Eller, de är lika gamla bilarna. Ja. Eftersom jag tycker om det, tycker jag det var perfekt val. Ja.
Men nu har du vinterkärrorna på. Har du något annat på sommaren? Jo, jag har varit på bredare. De är lite klena. Slottsmägs har ju jag som favorit. Jag tycker de funkar. De är sjukt snygg. Ja, även på Amazonerna. Ja. Är de fruktansvärt snygga. Jajamän. Men du är ute och kör och sladdar på vintern också? Ja, det är jag. Man får passa på när det är snö. Ja. Annars går det inte så bra. Jag vet att alla jag har träffat som kör EPA eller A-traktor, de är också väldigt mån om ljudet. Det verkar som att det ligger dig varmt om hjärta också. Ja. Hur viktigt är ljudet då? Ja, man måste ju ha lite dunka-dunka när man ska ut. Kör du också dansband som Myo och gänget? Jajamän. Är det någon favorit då? Vilken är favoriten då? Ja, det är väl Lars Christers, Lasse Stefan. Ja. Och du har en sån här gangsterkeps också som du kallar sig. Ja. Taka här. Är det någonting du köpte till eller fanns det med från början? Nej, jag skrotade ner den. Du är här på baksidan också. Så. Då fick jag med den där så tänkte jag att sätta på den där. Och även ögonlockerna? Ja. Framtidsplanerna då? Hur ser de ut? Jo, jag vet inte riktigt. Är det någonting du känner att ja, men fan, det där skulle jag vilja bygga till också? Ja, jag skulle... Det är väl lite småfix inför besiktningen, men den borde gå igenom som man är nästan. Jag tänkte mer stylingmässigt kanske. Ja, jag ska fixa böcklan där nere i hörnet. Jag råkar köra in i en snöklump. Jaha, ja, det är ingen bra. Nej, jag hade parkerat. Det är väl det som är största fokuset nästan. Ja, snön är ju hårdare än vad man tror. Ja. Om den har fått tuffa till sig lite. Ja, vad tycker du om att ungdomarna är ute och kör A-traktor? Ja, det är jättebra. Ha något intresse istället för att sitta inne och spela bara. Är det mycket sånt nu bland ungdomen? Ja, det är det. Mycket, mycket. Ja. Vad körde du själv för EPA? Duett, naturligtvis. Gjorde jag. Så du fick in sonen på samma spår? Ja, men han hade det, ville det själv. Så att jag fick inte in honom på någonting utan det valde han själv. Men är du förvånad att han liksom väljer A-traktor istället för att köra kanske elbil eller de här mopparna? Ja, nej, jag tyckte att det var bra att han valde det för att då får man ju skruva och greja och de här andra de bara går om. Så att nej, men det är mycket annat än att bara köra och det är ju skruva och mecka och försöka fräscha till och sådana där saker. Så. Sådär ja. Ja, här är också lite jobb som håller på. Ja, topplockspackningen gick så vi var tvungna att fixa det. Så passar vi på att fixa en grej i toppen samtidigt. Mm. Men den här kommer att rulla ganska snart, eller? Ja, imorgon förhoppningsvis. Toppen skulle vara klar ikväll. Du såg blött ut där. Jo, det åkte ner vatten. Vi måste ut med det så snabbt som möjligt. Ja, det där bör den att fixa då. Det ser inte ingen vidare ut. Men när du ska köpa en personbil sen då, vad tänker du sikta på då i och med att duetten har liksom fallit dig i smaken? Ja, det skulle väl vara en Amazon då. Ja. Men ja, det blir nog en Audi egentligen. Lite nyare. Jag tycker du ska köpa en Amazon, ja. Ja. Får försöka fixa två. Precis. Sommarbil. Oh. Ja, nu kan vi inte starta den här, men hur många av dina vänner vet du kör A-traktor då? Ja, nästan alla mina vänner kör A-traktor faktiskt. Hur många är det som har duett? Jo, det är inte så många. Kanske 2-3 stycken. Ja. Känner du att det är en bra gemenskap? Ja, det är väldigt bra. Lär man sig mycket också när man får skruva så här? Ja, väldigt mycket. Man lär sig ju skruva och fixa själv istället för be farsan fixa. Hur delaktig har du varit i det här bygget då? Ja, lite grann, men det är ju som jag sa tidigare mycket morfar som har, för han är både duktig och vill hjälpa och greja och dona. Jag har fått försökt att fixa fram lite delar ja, när det har behövts. Ja, någon ska ju hålla i kassan också. Ja, men ungefär. Ja, precis. Hur tycker du att det har förändrats då, om man ser till när du körde A-traktor och dagens A-traktorer? Ja, många A-traktorer ser ut som skrothögar nu. Väldigt många. Och när vi hade, men det är många, många år sedan, då var de utställningsskick nästan varenda en. Så att den förändringen har jag sett.
Mm. Ja. Du tycker att kvaliteten har försämrats? Ja, mycket. Okay. Ja, det har det faktiskt.